Kärnfysik 1 Radioaktivitet Jag heter Marcus Berg, Karlstads universitet. Flera gymnasielärare hjälper mig med den här videon. Mattias Boström, Sven-Olof Rust, Lars Blomgren och flera andra. Det här är gymnasiefysik, Fysik 1 kapitel 11. Det är också relevant som grund för universitetsfysik. Så radio gör med strålning, radioaktivt sönderfall, kärnsönderfall. Alla de här är egentligen samma sak. Det behandlas inom kärnfysik eller kärnkemi. En viktig fråga är, är radioaktivitet farligt? Är det onaturligt? Ska att svaren på de här frågorna är både ja och nej. Kärnfysik är väldigt brett. Vi använder mekanik, relativitetsteori, termofysik, elektromagnetism, kvantfysik men också saker om stjärnor, och periodiska systemet och många andra saker. Så Som fysiker vill man förstå, man vill strukturera och kunna räkna ut saker och sedan testa experiment. Vad menar jag med strukturera? Jo, det finns 118 kända grundämnen. Så allt omkring oss är uppbyggt av de här grundämnena. Om vi tar 72 som exempel så på 20-talet såg kemister att de hade upptäckt ett nytt grundämne med vissa kemiska egenskaper. Men om man förstår strukturen i atomfysik som Nils Bohr gjorde så i hans nobelföreläsning 1922 så sa han att min teori är att egenskaperna hos 72 borde vara lika 40 zirkonium. Och Spektrumanalys med röntgenstrålar visade då att han hade rätt. Han fick veta det natten innan sin Och De forskarna föreslog namnet hafnium efter hafnia latin för Köpenhamn. I Sverige hade vi redan ett grundämne Holmium. Slå gärna upp hur många grundämnen har namngivits efter mineraler som upptäckts i Ytterby gruva i Sverige. Så kan vi förstå så kan vi förutsäga. Struktureringen här säger att vi kan hitta nya material som hafnium. Uträkningar hjälper design, till exempel i kärnkraft. Förstår vi mer om det här kan vi hitta tillämpningar på radioaktivitet och kärnfysik som nukleärmedicin och magnetröntgen. Men tillbaka till periodiska systemet. Finns atomer? Och det här är ett kort med jättemycket förstoring taget här på Karlstads universitet där man ser enstaka atomer. Så det här är en atom. Om vi kunde förstora mer så skulle vi se ett mån och långt in i det skulle vi se en 15 meter stor atomkärna. Men ingen har tagit en sån här kort. Så det här var ett kort medan det här är bara en ritning. Så atomen är ungefär en tiondels nanometer stor och atomkärnan är 15 meter ungefär. Vi ritar ofta så här, vi överdriver skalan på atomkärnan men en bättre skalenlig figur, alltså det här. Tillbaka till periodiska systemet. Om vi går till den här Wikipedia-sidan, vi kommer att stöta på många av de här grundämnena. Så du kan lika väl gå hit och klicka omkring och bekanta dig med några av dem. Till exempel väte. Väte har relativ atommassa, 1,008 ungefär. Och Det finns en länk här om man klickar till isotoper av väte. Isotoper av väte betyder att den här och den här och den här är isotoper. De har samma antal protoner men de har olika antal neutroner som är en neutral partikel i atomkärnan. vi tar den här till exempel, den har halveringstid 12 år. Så tar det ett kilo så efter 12 år är det bara hälften kvar. Den kallas tritium. En viktig fråga om de här är vad betyder de här bilderna? Var, var hittar man sådana här atomer? De flesta kan h 2 en viktig beståndsdel i vatten är väte. Därför heter det väte på svenska, för att det är vått. Man kan anrika vatten i en kemisk process till tungt vatten då man höjer halten av deuterium som är det här väte 2. Och Tritium finns alltså pyttelite i vanligt vatten. Så man kan tro att sådana här radioaktiva då kanske inte finns något kvar på jorden om det halveras efter 12 år. Men det produceras också. När neutroner från kosmiska strålar slår in i kväve i luft så produceras tritium. Det som försvinner kan också fyllas på. Så det kan bli någon slags kemisk jämvikt. Så det här var något naturligt. Det finns visst mycket av sånt här väte i vanligt vatten. Den här radioaktiviteten var något naturligt. Om det finns i vatten, hur är det ett exempel med en banan? Och i våra kroppar? För vi äter ju bananer, och potatis och nötter. Kalium-40 är en isotop av kalium som har 19 protoner och 21 neutroner, totalt 40 partiklar i atomkärnan. Cirka 0,012% av de 0,4% kalium i din kropp är alltså radioaktivt. Här är det en miljard år. Men det sker ändå sönderfall av kalium-40 i din kropp varje sekund. Går du att mäta dem? Fundera gärna på det. Så Några ord. Aktivitet betyder hur många sönderfall ett radioaktivt material har per sekund. Enheten sönderfall per sekund kallas becquerel efter Henri Becquerel. Halveringstiden, eller half life på engelska, betecknas T halva. Det är alltså tiden då bara hälften kvar. Så du börjar med visst mycket N 0 så efter en tid lilla T har du så här mycket. Om du väntar tiden T en halv, 12 år för tritium, då har du bara 0,5 upphöjt till T halva genom T-halva, alltså 1, så 50% kvar. Väntar du en till halveringstid så har du bara 25% kvar. En fjärdedel, så hälften av hälften. och Och så vidare. Och många naturligt förekommande isotoper som kalium-40, helium-3 och så vidare är radioaktiva. De tre första upptäckterna var alfastrålning. Det faller bort en heliumkärna från den sån här stor atomkärna. Så det är verkligen ett sönderfall, det faller bort en liten bit. Det som också kan hända är att en neutron, en blå här, kan bli en proton och skicka ut en elektron. Då är laddningen bevarad, för 0 är 1-1. minus -1. I det här fallet beta minus sönderfall. Man upptäckte till en tredje typ som man kallade gamma sönderfall. Då det skickas ut elektromagnetisk strålning, alltså en, eller gammastrålning. Alfa, beta och gamma är grekiska ABC. Det är alltså bara namn på de tre första typerna av radioaktivitet man upptäckte. Om man klassificerar dem, den här stoppas av papper, den här stoppas av lite aluminium och den här stoppas av bly. Så Det var så man först grupperade de här typerna av strålning. Men idag vet vi att det finns många andra sätt. Som det kan skicka ut neutroner. Det kan spontant falla sönder i större bitar. Beta sönderfall är också en ytterligare partikel som man knappt kan se som en neutrinon. Varför upptäckte man Alfa-Beta först? Alfa betyder bara att en stor atomkärna sönderfaller i en naturlig bit, en stabil bit som är en heliumkärna. Och resten som är kvar. Medan Beta är inte riktigt är ett sönderfall för en neutron blev en proton, en elektron och en neutrino. Och det har att göra med släktskap mellan partiklar. Byter sig via så kallad svag kärnkraft och det diskuterar jag i en helt annan video. GAMMA är inte sönderfall alls för det skickas ut strålning, ungefär som i atomfysik. En viktig fråga är hur man i experiment separerar de här. Och Ett sätt var ju hur mycket de penetrerar. Ett annat sätt är vad de har för laddning. Den här har plus och den här har minus. Så man kan göra spektroskopi, ungefär som man delar upp olika färger i ett prisma. Man kan göra passiva experiment, bara sitta och vänta på att saker sönderfaller. här i kärnfysik har man ganska stora energier, ungefär en miljon gånger så mycket som i atomfysik och i kemi. En fråga som många har om atomkärnor i början är Protonen är plus och neutronen är noll. Så hur kan den vara stabil? Plus och plus trycker ju bort från varandra. Det måste finnas en ytterligare kraft, någon slags lim som är på ytan här som klistrar ihop de här som inte når så långt. Så det är en vikt mellan den här elektriska kraften och den så kallade starka kärnkraften. Och Det förklarar att den starka kärnkraften, det här limmet på de här kärnpartiklarna, når inte att attrahera andra atomkärnor. Annars skulle Om de här limmar ihop sig, varför kan inte det här limma ihop sig med en annan atomkärna? Nej, men det är så mycket upp tomrum i atomen att den inte når till nästa atomkärna. Vad är neutroner egentligen bra till? Ja, de attraheras också av stark kärnkraft. De är ytterligare lim. Så neutroner kan göra atomkärnan stabilare. Så den här nuklidkartan, en kan gärna slå upp den här. Så det här är ungefär som ett periodiskt system fast det har mycket mer information. I periodiska systemet så har vi ett visst antal protoner, så finns det bara en men här finns det en massa olika isotoper av varje grundämne. Så antal neutroner är hitåt, antal protoner är och Går in här och klickar så får du information om varje enskild isotop eller nuklid. Till exempel bly, plumbum på latin, som har 126 neutroner har 208 totalt. 82 protoner, och skriver man det här nere, så skriver man antalet partiklar där uppe. Och de som inte är stabila här, till exempel de blåmarkerade, det är betasönderfall. Då flyttar det sig ett steg ditåt och ett steg upp. Alltså vi tappar en neutron och får en proton. Beta plus betyder att en antielektron skickas ut. För mer om dem ser partikelfysikvideon. Då går vi alltså ett steg ner i antalet protoner och ett steg ditåt i antal neutroner. Medans alfa så går vi två steg ner och två steg dit. Så alla de här sönderfallsmöjligheterna ger komplicerade möjliga vägar från instabila nuklider eller isotoper till de här stabila svarta här i mitten. Att de här vill som falla in och de här vill som falla in dit och de här uppe vill falla hitåt. Men vad betyder egentligen stabil? Förut som att Vismut 83 var stabil. Den här sista ploppen här. Så om det här är Vismut, är det här gamla eller nya nuklidkartan? Nya mätningar visar nämligen att Vismut är instabil med en jättelång halveringstid. Och Många som markerar stabila är antagligen metastabila. Men de har jättelång halveringstid kan vi kalla dem stabila. Stabilitet beror också på omgivningen. Till exempel en ensam neutron beta sönderfaller efter cirka en kvart. Men vi vet att neutroner i en vanlig stabil atom är ju stabila. Det är ungefär som katalys, att i maltspjälkning när du äter en korv eller bilmotor så har man någonting som gör att en viss process underlättas. När neutronen får vara för sig själv så underlättas den här sönderfallsprocessen. Så Ett bra diagram man kan göra är att rita antal kärnpartiklar på x-axeln. Så sätter vi väte med en kärnpartikel på nummer 1. Helium fyra stycken här. 56 järn här. 238 för uran här. Och Så skriver vi upp medelbindningsenergin per partikel i megaelektronvolt. Vad var det här var för någonting? Det här var ju som i vatten. och Uran finns i berg. Så typiskt berg finns det ungefär milligram uran per kilo. Halveringstiden hos uran, som alltså är radioaktivt, är ungefär jordens ålder, drygt 4 miljarder år. Vissa bergarter kan ha mer än milligram per kilo. Det fanns till exempel en urangruva utanför Sövde. Det här är en slags graf över hur starkt de här atomkärnorna sitter ihop. Så För att illustrera det bättre, låt mig vända på den. Vad tjänar man på det? Jo, då förstår man att om alfasönderfall rör sig till ett lägre antal kärnpartiklar än i den ursprungliga kärnan, då rullar man neråt i det här Grafen. Sen så räcker det inte att det finns energi att rulla neråt, det måste också finnas en process. Det finns ju stabila nuklider som sagt. Så det är inte alla grundämnen som är här uppe som rullar neråt. här. I den andra videon har vi aktiv kärnfysik. Man kan klyva de stora atomkärnorna eller slå ihop de små atomkärnorna. Så det är ungefär som att bollar rullar i en backe. Att man vill neråt i den här backen den här backen av bindningsenergi. Till slut skulle allting hamna här runt järn och nickel. Här är en övning om isotoper. Om du kommer ihåg att det fanns över 99,9% vanligt väte i vatten. Är det då nukliden 1H själv som väger 1,008 U som det stod här? Eller tror du att vätan är som det för att det också finns deuterium och tritium, små blandningar som är lite tyngre i naturligt väte? Tänk efter på den där frågan. Här är en annan övning om radioaktivitet som alltså kan vara naturlig. Radon-222 är en radioaktiv gas med halveringstid 4 dagar. Det är farligt. Men jorden är ju jättegammal. Så hur kan det finnas kvar något sånt här i naturen när efter fyra dagar har du bara hälften kvar av vad du hade till att börja med? En ledtråd är Hur kan du få grundämne 86, radon, från något annat grundämne? Vilket annat ämne skulle kunna sönderfalla till radon? När Uran i berggrunden sönderfaller så är det en lång kedja som bildar till slut Radium, sedan radon 222. Det sönderfaller sig med 3Alfa och 2Beta till Bly. Och radon är en gas, den kan pysa upp i jorden när den bildas. Så radon fylls på, som tritium jorden från kosmiska strålar. Så Sammanfattningsvis kan radioaktivitet vara naturligt, som radon eller tritium. I nästa video pratar vi mer om artificiellt inducerad radioaktivitet.